Hej, jag heter Stefan Lindbäck, jag är vd på Lindbäcks bygg. Välkommen hit till Urflick Sundbyberg. Här bakom oss har vi tänkt upp för 112 bostadsrätter. Just nu är det här bara en byggarbetsplats, men för att du som kund ska få se vad du köper så inte bygger isen i säcken, så har vi uppfört ett varuprov på 92 kvadrat. Välkommen in så ska du få se. Varuprovet är ingen kuliss, det är äkta vara. Det är byggt av vår fabrik uppe i Piteå med sunda material, inomhus och på torra sätt. Det här varuprovet har alla kvaliteter som vanliga bostadsrätter har, förutom att vi har lagt till det lilla extra. På balkongen finns en gasolgrill med utsug så att man kan grilla på sena kvällar utan att störa grannarna. Kika runt vet jag, så dricker jag en kopp kaffe så länge. Nu har ni fått en glimt av varuprovet och hoppas verkligen att ni tar er tid och kommer hit och kika på lägenheten. För det är stor skillnad att kunna se i förväg hur saker blir istället för att kika på en ritning. Hos oss får ni se i verkligheten. Så välkommen till oss till Urflick.